Nu ska vi ge oss ut i världen och titta på siffror, inflation, kanske arbetslöshet över hela världen. Lite efter aktier som finns inte bara här hemma i Sverige. Och till min hjälp har jag bjudit upp, ni ser dem på bild här, Philip Weintraub. Och sen har vi en liten ny kändis. Först glömde jag, nu blandade ihop tematologin här. Jag ska ta upp också först min kollega, Lars Frick. Ursäkta mig, Lars. Här. Allt läget bra. Ja, det är alldeles utmärkt. Lars Frick, känner igen honom. Börsveckan, chefredaktör. Du får komma in i ljuset. Du ja, tack. God kväll, vad roligt att se här. Jag satt och lyssnade på råvarupresentationen och det var väldigt lärorikt. Litium var en sån här skön högoddsare som vi får återkomma till kanske om ett år. Har du någon favoritråvara själv? Som du glömde, de tyckte du glömde bort? Nej, de tyckte nog alltihopa. Mm. Jag tror väl mer på de stora då. Litium är så specialiserat och det är väl precis som att följa aktier. Att är det väldigt hårt nischat så kanske man ska ha lite bättre kläm på det. Och är man generalist som jag så tror jag nog så här, olja och guld är rätt lagom nivå. Vad är börsveckan för dem som inte läser den varje vecka? Ja, vi skriver ju inte om råvaror då, annat än i bolagsform. Bolag som bryter, som Anders Ägerstrand gör med den här. Vi skriver om småbolag, framförallt i Sverige, Norden, inom alla möjliga sektorer. Och nu har vi faktiskt fått en lite livlig handel i råvaror faktiskt i Stockholm som jag tycker är väldigt glädjande. Tidigare var det framförallt i Norge man kunde se oljebolag då. Men nu börjar det komma lite till Sverige och det stiger förstås intresset och kunskapen hos svenska investerare också där. Så vi kan nog se fram emot mycket fler intressanta händelser i den här sektorn tror jag 2011. Och du kommer hänga på här på globalspåret. Precis, för att ta lite specialfrågor till experterna. Och sen så har vi riktiga gäster också som ska inta soffan. Arskan Poja och Philip Weintraub, välkomna upp i scenljuset. Jag applåderar på er också, får upp er här. Välkommen. Tack. Ni sitter ner ensamma i soffan. Välkommen. Ja, varsågod, sitt ner. Hej, Arskan. Hej. Filip kanske ni känner igen. Jag tror hans namn är mer känt än han som person. Eller vad säger du, Filip? Nej. Jag känner mig själv. Filip var tidigare på Skagen Global under många år och lyckades överraskande bra där. Arskan Poja, dig känner vi till om vi har läst några av tidningarna, men alla känner inte till dig. Vem är du? Alltså jag har en entreprenöriell bakgrund så att jag har byggt flera bolag själv. Men sen några år sedan så har vi en fond som jag förvaltar också tillsammans med en analytiker som vi har. Och det är, en global, fond. Ja, så ni har gemensamma vi har gemensamma beståndsdelar. Frågan var egentligen, när kommer man kunna handla din fond då? För du sitter inte bara här och gör reklam för en fond som inte går att handla än så länge, eller? Det stämmer, det är en stängd fond. Så att det är bara by invitation som man kan vara med där. Och tanken med den, det har varit att ha så mycket vänner, familj, gamla investerare som jag har haft i bolagen. Men när får vi alla bli dina vänner då, var frågan? Ja, och det är inte alls, det är inte alls stängt för den skull. Det var bara att det är ett jätteproblem för fondförvaltare när det är en öppen fond. Man har så mycket pengar att förvalta när alla är glada och man har få objekt att köpa. Men så fort luften går ur marknaden så vill alla ha tillbaka sina pengar. Och det är ett inneboende problem i branschen och det är därför egentligen som vi har en sån struktur. Så du säger att om du vill vara med i min familj så får du inte sälja? Det är alltså, folk får sälja i vår fond men man måste binda upp pengarna åtminstone ett år i taget. Ja, vad säger du om det, Filip? Känner du igen problemet att folk vill sälja i fel läge? Ja, fel läge beror ju på personens, det är trots allt personens pengar då, så det är sagt. Så det ska vara lite försiktigt med att bedöma. Men ur ett konjunkturläge kanske? Men det är korrekt att de flesta investorerna blir lite mer entusiastiska när saker går väldigt bra, generellt sett. Det måste man faktiskt konstatera. Men jag håller också med lite av problemställningen som kan vara med en väldigt stor öppen fond. Det gör jag. Ni bägge två nu tittar på i världen. Vi talar om en värld med 60-70 000 bolag. Det är ganska många bolag ni har att välja mellan. Hur hittar ni rätt i höstacken? Ja, man måste ju börja någonstans som det heter. Men det är klart, man kommer inte hänga med. Eller de som påstår sig att de hänger med på allt som händer i världen. Det blir ju bara dumt. Det gäller faktiskt att finna de absolut speciella casen eller bolagen till rätt pris. Det är väldigt viktigt för mig i alla fall, så som jag ser på saken, att du prisar saker. Inte bara att saker är spännande eller jättedåliga. Det är faktiskt en relation till vad du betalar för någonting.
Och då letar jag i alla fall, jag tror vi är väldigt lika på den fronten, saker som är på rea. Det vill säga vi värderar vad saker är värda. Och så försöker vi köpa det till väldigt, väldigt stor rabatt, enkelt sagt. Och igen, det är väldigt mycket att se på, men det är väldigt långsiktig så att säga, efterforskning där du ser på bolag och sen priset leder dig till olika sorts bolag över tid, branscher och geografier. De här rea-skyltarna, de är väldigt små, för jag ser dem sällan. Hur upptäcker ni de här röda prislapparna på världens börser? Ja, mycket är ju prisrörelse. Det andra utgångspunkten är när folk inte gillar någonting alls eller hatar eller ska vi säga, rekommendationer och så vidare. Så det är en väldigt god utgångspunkt. Har du någon bra exempel på extrapris som du... Ja, alltså så fort det är en kris någonstans. I år har vi haft Turkiet som var lite oroligt först. Sen blev det Thailand. Sen blev vulkanen som vi hade som gjorde att vissa bolag tappade. Sen var det oljekrisen, EU-krisen. Och överallt där finns det väldigt, väldigt bra bolag. Man drar liksom allt över samma kam. Och det är väldigt bra bolag som egentligen mycket väl skulle kunna ha varit noterade någon annanstans. För de har hela sin verksamhet på något annat ställe. Det är ett exempel. När man förvaltar en global fond, man kan tänka att man kan hacka och mala det här på många olika sätt. Men är det så att ni tittar efter en bolagstyp eller en bransch som skulle vara intressant i Sverige eller liksom vilket land som helst, men så försöker ni hitta best in class. Alltså vad är det bästa bilföretaget eller vad är det bästa guldbolaget eller råvaror och så vidare. Eller hur går den här processen till egentligen? Eller börjar man med att tänka, okej, nu händer det saker i en viss region eller i en viss bransch och sen... Ja, det är en blandning. Jag menar inte att svara på frågan, jag kommer översvara på frågan. Utgångspunkten, de väldigt, väldigt goda bolagen fundamentalt brukar vara relativt upptäckta. Det vill säga att prislappen är väldigt hög. Mm. Och det i sig, som vi har sett flera fall i Sverige, så kommer en liten miss eller en liten avgång av en vd och så går saken ner 30%. Och det är en risk jag inte vill ta. Mm. Men å den andra sidan så är det ju systematik i vad du ser efter. Det är konstant byggning av ett bibliotek där i alla fall vi på Labruska har flera tusentals bolag där priset inte riktigt är rätt. Det vill säga att det inte är billigt nog. Där vi väntar på rätt tillfälle. Och ibland så är det, som du var inne på, att du får en kris, du får en så kallad smäll. Som ett exempel där folk kan skaka på huvudet var ju förra årets Grekland. Mm. Där du hade en fantastisk nedtur av rätt anledning. Och så var det flera bolag som gick ner så att säga, för fel anledning. Det var inte så mycket fel med dem. Och jag har inte investerat i Grekland på 6 eller 7 år. Men känner till vissa bolag väldigt, väldigt väl. Och då var det en ytterst profitabel övning redan idag. Trots att, det vill jag understryka, problemen är inte lösta. Utan du får ju just den här reaktionen du är ute efter. Men ni gillar kriser verkar som bägge två. Är det så? När andra folk liksom skakar i fogarna och vill gräva ner sina pengar, då är ni ute och shoppar. Det är oftast en bra utgångspunkt i alla fall. Om man inte hittar något annat så kan man alltid leta efter kris. Men hur får ni is i magen? Hur många ismaskiner har ni hemma? Nej, men, alltså, hur kan man gå mot strömmen på det? Jag tror inte, det gäller inte att ta risk och ha is i magen, utan det gäller att förstå riskerna väl och kunna egentligen avfärda dem. Låt oss ta ett bolag som Santander. Ett spanskt bank som är noterat på den spanska marknaden, men har 75% av hela sin verksamhet i Mexiko, Brasilien, i England, lite grann i Tyskland. Den skulle lika gärna kunna ha varit noterad på Nasdaq-börsen eller på den svenska börsen. Och hade den varit det, då hade den säkert varit mer värderad i likhet med de svenska bankerna. Den har fått en spansk sjuka. Mm. Exakt, den har fått spanska sjukan. Jag tror inte, de får nog inte göra det, men jag tror att om de skulle stänga ner hela sin spanska verksamhet så skulle banken nästa dag värderas mycket högre än när de har en stor spansk. På tal om Spanien så slår det mig, det var ju världens sämsta börs förra året, -30%, och hittills i år tror jag är världens bästa, +9-10 någonting sånt. Vad har hänt med Santander under samma tid? Vi köpte Santander, vi gjorde det största innehavet i fonden precis de dagarna där Europa skulle refinansiera sig. Sen dess har det gått upp en 25% och vi har fått ut en utdelning också till och med. Hur många dagar talar vi om nu? Jag tror vi pratar om en månad. Mm. Om jag får återknyta till det du sa tidigare, Filip, om att kartotek. Det lät som ett väldigt spännande tips som man kanske kan ta med sig också som privatsparare. Att kanske inte alltid gå och titta på pris utan man försöker hitta bolaget
och sen liksom ha det på radarn. Mm. För förr eller senare blir det är som att köpa en bil, att man kanske inte ska skynda in i den första affären, utan precis. Det kan komma bättre tillfällen senare. Liksom. Nej, det är jättebra poäng. Och så ibland efter forskning eller investering, kanske lite tankeväckande, men det är bakåt. Yeah. Alltså du gör grovjobbet 2-3 år i förväg, och sen kommer den här krisen eller någonting specifikt med bolaget som gör att du tar upp den här paketet av information, och då får du 2 datapunkter. Vad trodde du då? Vad har bolaget gjort? Och vad är priset idag? Mm. Så det är inte så att vi gillar den här pessimisten eller att jag är sån här pessimist som person och gillar sån här svart humor eller något sånt. Det gör jag väl också. Men det handlar mer om jag gillar priset det producerar. Och de absolut flesta fallen så är det väldigt kontroversiellt och inte värt risken i ärlighetens namn. Men har du gjort den här bas efterforskningen utan alltså objektiva miljöer så är det så. Ett annat exempel var ju efter BP, denna förfärliga oljekris vi hade i mitten av sommaren förra året, eller det var tidig sommar. Då var det ju ett sånt case där massa olja kom ut och det blev ju bara värre och värre, för det skulle ju erkännas bolagen antingen vet inte eller ljuger om vad som har hänt, och jag vet inte vad som är värre av de två. Och så var det ju väldigt osäkerhet runt olja, oljeservice och så vidare som vi utnyttjade på ett sätt. Men ett annat bolag som kanske är lite mer illustrerande, det är ju Omega Protein. Det är en litet bolag på 100 miljoner amerikanska dollar som tillför 25% av USA:s omega-produktion, omega 3. Vitaminer som vi alla känner säkert till. Trenden här. Ja, och tyvärr, fick den lida stryk då när oljan rann ut? Eller? Ja, det kanske inte är det första man tänker på, men den här oljan kommer ju från fisk. Och den liten fisk som heter menhaden som är helt oätlig, bara så det är sagt. Den är väldigt fet och mycket benig. Som en sån gigantisk strömming. Så det här bolaget fiskade ju den här fisken i Gulf of Mexico då. Och det blev ju förfärlig osäkerhet runt vad den här fiskefloran skulle se ut som. Och då var det ju väldigt speciellt, för fiskefloran, om du ser i Alaska till exempel efter Exxon Valdez, kom ju tillbaka inom 2 år. Detta bolag har ju de här kokerierna eller raffinerierna i USA av den här fiskeoljan. Och jag vet inte om någon har varit runt en sån här sak, men det luktar inte så gott. Så det är inte som att de har byggt nya de sista 30 åren, för att ingen vill ha det här som en granne. Och då har det väldigt strategisk position av bolaget. Bolaget störtdök ju ner till halva gånger bokfört in kapital eller existerande investeringar på grund av den osäkerheten. Och det är ett bolag jag igen hade stirrat på i 6-7 år. Och nu kom det ner i väldigt intressant pris. 4-5 gånger intjäningen. Och inte nog med att den här fisken nu har kommit tillbaka, så hade de ju en laglig så att säga, stämning på BP för kompensation. Så bolaget såldes ner för fel anledning. De fick 36 miljoner dollar i ersättning som på den tiden var 30-40% av hela bolagsvärdet. Och samtidigt så fick du en gratis option på tillbaka växt av den här fisken då, den här menhaden. Typiskt sådana investeringar där saker säljer ner för fel anledning. Ashkan, hur tänkte du när du hörde om BP-katastrofen? Vi köpte också 2 typer av bolag. En var många oljeservicebolag som tappade lika mycket som BP. Och det var... Så den här oljeservicenäringen som brast, kan man säga, den köpte ni? Precis, precis. Men vi köpte faktiskt i BP också dagen efter att de stängde den här brunnen. Och anledningen var att man då kunde exakt kvantifiera hur mycket olja som hade läckt ut. Och så kunde man gå till historiska sådana här events och se vad som hade hänt, vad det hade kostat och vad det var för miljökonsekvenser. Ska bara tillägga att det är många som säger att lika mycket olja som har sipprat ut, det sipprar ut exakt lika mycket varenda år i Golf av Mexiko. Helt naturligt. Naturligt? Helt naturligt. Det är inte BP-fel. Nej, utan vanliga läckor som finns. Ja. Och hela mängden, det är som en ölflaska med olja i en fotbollsplan. BP har ju åkt på gigantiska avgifter jämfört mot allt annat som har funnits i historien. Men man ska komma ihåg att det är bara ett enda års kassaflöde för BP. Och man fick köpa det för 5 gånger årsvinsten. Mm-hmm.
spännande. Mm. Nu när vi ändå har det här som har det här breda helikopterperspektivet, man tar en liten makrofråga kanske, eller går åt det hållet. Det talas ju mycket om att det är någon sorts sån här two-speed recovery, eller att vi har två växlar i liksom den här återhämtningen. Personligen tycker jag det känns som att det finns många fler, men det finns väldigt stor divergens på Europa. Men skulle ni kunna ge liksom någon snabb liten snapshot så här på hur ser ni på liksom utvecklingen i ekonomiskt i sig, USA, Europa, Asien? Där finns det någonting man kan ta med sig så här, vad är temat liksom för i år i de här? Eller så kan man... Filip. Nej, jag kan nu har vi inte tänkt att göra allt för mycket reklam, men vi har vår rykande färska årsrapport där ute. Den är tyvärr på utländska då, engelska. men det hoppas jag. Och du har ju så att säga enkel, du måste ju förenkla det här. Så har du ju två världar. En är En som växer och en som inte är. Det ja, som är... men det är väldigt viktigt med historiskt perspektiv, som precis som i bolagen. För 10-12 år sedan så small det ett par saker. Det small, om du tar med tequila-krisen 95-98, så hade du Ryssland-krisen, och så glömde du den stora Asien-krisen 97. Och det är klart, folk reagerar ju på det. Och det var ju ett par reaktioner. För det första var ju landet som började tänka på konservativism och balansstyrka då, alltså balansräkningsstyrka. Konsumenten gjorde det, företagen gjorde det, och speciellt regeringen gjorde det. Och de tänkte, vi kan inte lita på de här konstiga västerlänningarna som bara tar ut sina pengar helt plötsligt, utan vi måste bygga reserver. Och det är en tanke de har hållit på och byggt, och nu är det ju amerikanska triljoner dollar, så de har ju varit väldigt framgångsrika i Kina. Och det är ju väldigt stark balans, och så har de en underliggande växt på grund av att de blir rikare, och inte vad då konspiratorisk, men sen kolonitiden så har ju de verkligen fått sitt rätta egentligen. Så är det, alltså man klipper in, men alltså man tänker sig i ett långsiktigt perspektiv att de har på något vis legat under trendkurvan en lång period, och nu är vi liksom på väg upp mot sin potential. Ja, och det har gått väldigt, väldigt snabbt. Den industriella revolutionen i Kina är helt otrolig. Ja. Som störst vet jag att Kina var 30% av världsekonomin någon gång i början på 1800-talet. Ja, precis, största. När kommer de tillbaka dit? Ja, de på PPP, alltså om du inte gör en annan sorts statistisk ekonomisk ram, så är de i stort sett där. Om du räknar med Hongkong och Taiwan som stor Kina, om jag kallar det. Mm. Och så är den andra fasen som vi alla är delar av, och det är ju att kredittillväxten har ökat nästan som ett kulturellt fenomen. Igen, på staten, på bolagen till en viss grad. Och vad tänker du på kredittillväxt? Vad tänker du på då? Alltså, acceptans för att ta ett, alltså min farfar skulle aldrig ta ett huslån för att köpa ett hus. Jag köpte när han hade alla pengarna. Det var ett gott exempel på hur vana vi har blivit vid att leva på krita. Och vad som händer då är att hela ekonomin blir väldigt mer, det blir mer hävstång i hela strukturen. För varje del växt så blir det mer både värdeskapning och mer hävstång. Och de här två värdena är intressanta, för den sistnämnda nu börjar ju stimulera. Och den förstnämnda behöver inte den här stimuleringen. Och där har vi pratat om råvaror. De har inflation och har växt då. Mot det som egentligen går på rimligt bra. Så det skulle vara enkelt sagt. Det blir lite längre det där. Men det är två världar. Jag delar den här bilden att det är, om man då ska välja vilket ben man ska stå på. Ska man kliva på det här tåget som nu liksom rör sig väldigt fort, alltså tillväxtländerna, eller tycker du att det är intressant att nu kanske titta i traditionella... Ja, det igen måste jag, som jag heter du Ashkan, han faktiskt frågar honom. Ja, men det är klokare att fråga Filip. Det är bara något man måste tänka på, att all typ av investering, det är både tillväxt och kvalitet som är viktigt, men pris är också viktigt. Så att vi har ju sett enorma pengaflöden ner till tillväxtländerna nu. Och det jag tycker att de makrotrenderna behöver man ha bara lite koll på. Men om man till exempel köper ett bolag som man köper för under nettokassans värde och som tillverkar någon specifik medicin, så har det väldigt, väldigt lite betydelse vad det är för makrotrender. Mm. Så jag tycker man ska vara mycket, mycket mer specifik i vad det är man köper och försöka tänka på sådana makrotrender som att förmodligen behöver vi konsumera lite mindre i Europa. Förmodligen kommer råvarupriserna gå upp, för vi är mitt i en cykel och råvarupriser alltid liksom, de går med konjunkturen. Bara lite sådana hypoteser räcker för att man ska undvika det värsta, och så kan man investera väldigt specifikt. Och då kan man hitta bra saker både där
Och, och men då snacket om Kina-bubbla, fastighetsbubbla i Kina eller vad det kan vara, infrastrukturbubbla i Kina finns det också snack om. Mm. Blir du inte rädd för sånt? Jag vet inte, jag har varit i Kina väldigt många gånger i år. Och det roliga, roligaste som jag stötte på, det var att det var några investerare som ville investera i ett bolag som vi har. Och så sa de så här att vi frågade varför de var intresserade av utländska bolag och teknikbolag just nu. Då sa de att ja, vi tyckte det var jättekul att investera i fastigheter, men nu har det kommit ett förbud. Så att de som traditionellt inte är fastighetsinvesterare får inte investera i fastigheter. Då måste vi hitta andra investeringar. Så Kina fungerar på ett väldigt konstigt sätt. Alltså, politikerna har en helt annan makt över stimulanser och restriktioner och sånt. Så att, jag kan inte bedöma om den bubbla i Kina eller inte, men jag kan definitivt hitta fortfarande bra bolag som är köpvärda. Vad ser du, Filip? Kina-bubblan? Nej, det är väldigt viktigt att det kommer ner till pris. Och det är bättre att bedöma vad det är billigt än att bedöma allt som kan gå fel och så vidare och vad det är bubblor. Det är klart, det är väldigt varmt där borta. Det är rätt populärt fastighetsmarknaden specifikt, det skulle sägas. Men det finns många sätt att investera i den växten, för man får ju skilja på växten, och ibland ligger inte ens det bolaget i det landet. Och verkligen se på det globalt. I vårt fall så det närmsta kinesiska vi har just köpt, det är TVB, det är gamla tråkiga tv-stationerna i Hongkong. De har 80% marknadsandel. Och de har ett fantastiskt bibliotek på 25 år faktiskt av sådana här såpoper på mandarin. Det är det största som finns. Att du gillar sånt visste inte jag. Nej, men jag vet inte, 25 år i rad av Solsidan kanske inte heller är speciellt kul. Men detta går i generationer. Och det som är mest tankeväckande är ju kassaflödet som sprutar här. Du betalar inte många gånger multipeln på det. Och så har de 2-3 miljarder Hongkong-dollar i banken. Och det här kommer kanske mest fascinerande, det är ju drivet av reklamintäkter självklart. Och därför att de inte har rätt ägare så får de inte officiellt skicka signalerna för långt in i Kina. De får komma till Guangdong-regionen, den södra. Och det är en jättemöjlighet för dem. Om du kan tänka dig att ha ett sånt bibliotek med mandarinprogram och inte få sända i hela Kina, så ser ni ju möjligheten. Är du inte rädd för internet? Det finns en produkt som heter ja. Så. Ja, precis. Och här kommer det intressanta. Just med teknologi så börjar de då, och som du säkert misstänker så är det ju de producerat. Så själva sändningen så är det nästan 100% vinst på de här redan lagade programmen som kommer in i Kina. Det andra som är intressant är ju att, låt oss säga, ägaren har ju gjort det här sedan 1967 utan överdrift. Hans fru är 20 år yngre, hon är 80 år. Och han är 103 år gammal, vilket det är en sån här person jag verkligen skulle vilja ha middag med och höra om historien. Och nu, nyligen så, för det är ju en annan sak som är viktig när man investerar, varför ska ett bolag bli dyrare? Nu har han då konsoliderat sitt ägarskap som är runt 30% strukturmässigt, hans bror och så vidare, Mr. Run Shaw då. Och vi förväntar oss att det kommer hända något inom rimlig kort tid. Antingen ett helt uppköp av bolaget, vilket man kan alltid drömma om. Men specifikt att en kinesiskt intresse kommer in då det då blir tillåtet att sända in i Kina. Under tiden så är det en sencyklisk industri som heter, det vill säga den kommer inte på en gång med växt. Och då kan ju reklamintäkterna gå väldigt, väldigt bra för bolaget. Så investerar vi i Kina. Det låter som ni bara talar nu köp, alltså inte köpa allt, men köpa det. Men ni blankar ju också er fond, så att ni köper ju inte bara, alltså blanka att man tjänar på att aktier går ner. Ja, det är korrekt, men det handlar om en sund förnuftfond. Det är väl den är lite annorlunda än kanske det är fonder som är vanliga där ute. Men det handlar om sund förnuft. Ibland köper man saker där i ett bolag det finns delar du inte är så komfortabel med. Och då har vi möjlighet att försäkra oss mot dem eller ta bort dem. Så vi försöker ta bort risker vi inte vill ta, helt enkelt. Och så gäller det valuta också? För det är förstås också ett problem med en global fond, att det blir ganska mycket valutor att hantera. Just det är också ett exempel på något som ni hedgar bort. Ja, där är vi lite mer passiva. Och då, som vi alla vet så har ju svenska kronan styrkt sig otroligt mycket de sista 6 månaderna.
en av de bättre i världen faktiskt. Så där ska man vara lite försiktig igen. I relation till vår exponering så kan vi möjligtvis göra något. Men generellt så är vi bolagsfokuserade. Vi blir läst, så inte håller på att dabba med valutor, är det budskapet. Ja. Kanske också en lärdom för oss privatsparare. Så där. Du jobbar mycket med att leta efter aktier, fast du skriver om din tidning. Precis. Är någon skillnad egentligen mot vad du hör här? Det är ju intressant att höra att det här, liksom vilket perspektiv man anlägger. Å ena sidan så är det ganska lätt, man tycker att det är lätt att se skillnader. Kina är ett annat land, man pratar om risker och valutor, och Brasilien, eller man behöver inte gå så långt, man kan gå till Europa och så vidare och försöka hitta olika teman. Men samtidigt är det väl ändå så att en bra affär är alltid en bra affär. Säljer man en sak för X så är den väl värd Y lite ungefär var man än är någonstans. Och att det liksom ändå verkar vara ett tema här som ni båda följer, att titta på vad en tillgång värderad till och inte fokusera så mycket kanske på var någonstans den produceras och så vidare. Självklart ska man ta hänsyn till lokala marknader då, så det är ju kul att det är väl ändå någonstans de grundläggande faktorerna, en värdering och marknadsposition och ledning och så vidare. Det som gör en bra aktie i Sverige är förmodligen en bra aktie i Kina också. De flesta svenskar, inte vi här inne men alla andra, har globalfonder som följer index. Alltså som inte väljer enskilda TVB eller vad det nu kan vara, utan de tar hela världen. Ni som då jobbar på ett annat sätt, hur kan ni inspirera svenska folket att bli lite mer kritiska till sina gamla fonder? Jag tror att jag funderade väldigt mycket på det under eurokrisen nu i somras. För det var många analytiker som jag pratade med som tyckte verkligen att vi borde ha en del av våra pengar i cash, alltså kassa, en stor del, för det var volatilt och man kunde göra bra affärer. Och en dag så stod det så här, avgrund för aktiemarknaden, det var första sidan på Dagens Industri, och då såg jag verkligen många som var lite dystra och tänkte att nu finns det en 30% i tapp om det går under en viss gräns. Och då undrade jag om man borde göra en undersökning för hur många... Man tittar ju ofta på index och säger att det är svårt att slå index. Men jag tror att många indexsparare inte slår index för att de går in och ut ur index. De betalar ju avgifter också. Så att det går... Ja, man gör det ofta, inte i Avanza. Det är en bra indexfond. Men jag undrar hur många indexsparare det är som egentligen slår index. Och hur det skulle vara om man tittar på om indexfonder verkligen är en bra sparform, om de som sparar i det verkligen tjänar pengar på det. En sak som jag hör ett argument är att man får just alla, man får stora bolag, man får små bolag, man får bättre bolag, man får sämre bolag. Vad säger du Filip, hur kan man undvika dåliga bolag, kan man det eller? Ja, du får garanterat massa bolag. Det håller jag med om. Så långt håller jag med. Frågan om det är rätt sätt att göra det på. Men svenska gillar ju lagom. Det låter ju jättebra. Ja, det är lagom. Det är ett unikt svenskt ord. Men det var inte vi som uppfann indexfonder. Om man vänder på steken lite då. Ni har pratat lite om vad ni söker. Tittat på låga värderingar och passa på vid tillfällen kanske att... Händelser som är övergående till sin natur då, en kris och så vidare. Men vad finns några varningsflaggor när ni är ute och tittar på bolag, besöker dem och ser på aktierna och så där? Finns det någonting som får er direkt att känna att det här är nog inte för oss? Ja, pris. Absolut. Pris. Ja, okay. Vad betalar du för? Det stoppar, för tillbaka till indexfond och massa bolag. De flesta bolag där ute, i min ödmjuka åsikt, är inte köpsvärdiga. Mm. Enkelt sagt. För att du får inte betalt nog för risker när man tar. Mm. Ärskan, delar du den syn att det är svårt att hitta? Ja, absolut. Pris är det enklaste sättet att se om det är ett bolag som man ska tänka på eller inte ska tänka på. Jag tänker på Ericsson, en aktie trots allt fortfarande, som var väldigt stor för 10 år sedan. Mm. Och då blev liksom, knäckte indexfonderna. Mm. De kunde inte ha så mycket Ericsson som de ville, sa de. Mm. Och sen gick Ericsson åt ett annat håll. Hur ser det ut om ni tittar på stora bolag i världen över? Alltså, hur mycket storbolag har ni eller hur mycket mellanstora bolag har ni? Vart finns tillväxten någonstans? Frågar du mig? Eller? Vi har en portfölj som oftast är uppdelad på 2-3 typer av bolag. En typ är ganska stora bolag som har en engångshändelse där vi kan direkt se att riskerna är överdrivna.
och att de är väldigt, väldigt lågt prissatta, både i absoluta tal och historiskt. Och ett annat är när vi hittar, och då är det oftast småbolag, oftast med väldigt dåliga verksamheter faktiskt, verksamheter som håller på att dö ut. Men vi betalar inget för det. Ibland betalar vi hälften av vad kassan är värd. Så vi vet att om man bara likviderar hela bolaget så får man tillbaka dubbelt så mycket pengar. Och det som ofta händer då, det är att det är någon som köper bolaget. Kanske för mindre än hela kassan, men ändå en 50% i överkurs. Och det tredje som vi hittar ibland, det är arbitragssituationer. Det är när någon har sagt att vi köper det här bolaget och kursen kanske går upp lite grann, men man kan direkt se att det finns en 10% i uppgång. Mm. Så att man kan köpa på börsen och sälja till den här säljaren. Det händer rätt sällan och man måste titta på riktigt små illikvida bolag om man ska se den här differensen. Har du något bra exempel som du... Ja, Din Bostad var ett roligt exempel som vi gjorde förra året. Har du haft någon Din Bostad? Nej, det var inte så många händer. Ja. Det var Balder som köpte upp det bolaget. Och det var min mamma som gjorde mig uppmärksam på det. För hon frågade om jag kunde hitta någon bra fastighet som hon kunde investera i. Och då tittade jag på en massa fastighetsbolag och visade sig att Din Bostad var värd en tredjedel av det egna kapitalet. Så när man betalade för en lägenhet så fick man tre lägenheter. Och dessutom var man mycket lägre belånad genom det än om man skulle belåna sig själv. Så det var en ganska enkel ekvation. Jag räknade på hur det skulle vara ifall de skulle behöva göra nyemissioner och sådär. Och så köpte vi där. Och så kom ett bud från en storägare. Och det roliga var att budet höjde upp aktiekursen en 20%. Men det var fortfarande en 14% i uppgång däremellan. Mellan dagskursen och budet? Exakt, det är dagskurs till skillnad från budet. Så då kunde vi fortsätta att köpa det i ett par månader och så bara sälja det till den befintliga storägaren. Så alla andra trodde att budet inte skulle bli av, men du var övertygad? Jag är inte säker på att folk inte trodde att budet skulle bli av. Det var samma bolag. Erik Selin äger både Balder och storägare i både Balder och Din Bostad. Mm. Om inte budet skulle gå igenom så skulle det bara vara ett höjt pris som är anledningen. Man kräver högre pris än budet. Vi har pratat mycket om värderingen här återkommer till. Mm. Även fast vi har försökt fiska efter annat. Men det är prislappen som gäller. Det är bra konsekvens. Men ni tittar ju dagligdags på bolag. Om man jämför med för ett år sedan. Det är en klassisk fråga som till exempel riskkapitalen ofta gaggar om att men just nu är det väldigt dyrt och så här, för alla springer efter samma objekt. Har man liksom hamnat i den situationen på börsen också? Tycker ni att börsen är rimligt värderad? Liksom man tar Stockholm slash världen eller... Ja. Nu pratar vi enskilda aktier, kanske inte index, men ändå. Har prislappen gått upp så pass att det är svårt att hitta köpcase nu? Är det bättre att låta bli kanske och avvakta eller... Alla igen, om du frågar om du ska köpa marknaden eller inte så kommer mitt svar alltid vara nej då, per definition. Men jag baserar det på hur möjligheterna existerar, hur många antal möjligheter jag har där ute. Så finner jag, för att återkoppla lite till förra frågan, så finner vi inte attraktiva möjligheter i storbolag och mellanstora bolag. Där har vi funnit mest faktiskt. Men också i mindre bolag och globalt. Mm. Men då är jag bara ute efter 40 individuella positioner utav 63 000. Så jag är kräsen och ska ha väldigt få. Och varje position ska stå på sina egna ben och de köps för att det ska ha minst 50% uppsida, enkelt sagt. Så har jag ju fel ibland, per definition. Så på det sättet, hur många attraktiva kandidater jag har och ser på, eller teamet då kanske jag ska understryka, det är det inget fel på. Ärskan, jobbar ni också med timing och sådär? Att ligga lågt under en period kanske avvakta, eller är det liksom ett ständigt flöde? Jag tycker om att alltid stressa när jag inte är investerad. Och det finns olika filosofier kring det. Men det finns egentligen ett tillfälle jag tycker det är där jag vill dra mig ur börsen. Det är när jag ser att det finns en enorm generell övervärdering. Men annars är världen en ganska stor plats. Marknaderna hänger inte ihop på det sättet som de gjorde i finanskrisen. Det är väldigt sällan som det händer. Så att alltid hittar man olika ställen. Jag tycker, när jag tittar i alla fall, så tycker jag Sverige ser väldigt dyrt ut i jämförelse mot många andra delar av världen. Många sparare tänker så här, Boblin är så bra ut, jag har ett köp till som det här och det här.
kanske på en annan kväll någonstans. Och så går man hem och tänker, men vad sjutton, jag har inga pengar. Och då säger man, men det har man visst, man har ju faktiskt i Astra och överallt. Hur, vad hittar ni? Alltså, vad hittar ni era pengar? När ni ska köpa det här oljebolaget, men om det var BP eller fiskolja. Omega och... Vilket bolag väljer ni att liksom sälja för att få fram cash? Ja, nu, hur tänker ni där? Ja, då, om jag börjar där så har jag lite annan utgångspunkt. Och det kan ju gå bägge vägar det. Men jag ser ingen stress att ha lite kassa. Absolut inte. Det är en av grundstenen bak Labruska är ju att varje position ska faktiskt kunna, måste försvara på sina egna meriter att den ska, det ska gå upp i pris eller vara riskjusterad potential. Men hur många procent kassa har du då? Ja, nu har vi 15%. Och det är inte gratis, bara så det sagt. Vi har en intern mätstock vad det där kostar. Alltså, det är inte gratis. Men det är mycket bättre att ha lite kassa än att göra någonting verkligen dumt. Om jag säger det så. Och det är fel bolag. Och då undviker du också den stressen du faktiskt är inne på nu, att det blir tvåstegsbeslutning. Du måste sälja något för att köpa något annat. Mm. Faktiskt. Men så lite med kassa. Ja, jag tycker inte man ska stressa, så att säga, det är min personliga åsikt, att vara fullt investerad. Och speciellt för att binda lite tillbaka till det jag misstänker du vill ha svar på, är att börsen är, om du ser på genomsnittlig värdering sista, ja, efterkrigstiden, så är vi inte på så speciellt låga nivåer. Det är vi absolut inte. Intressant. Ett bolags egenskaper är ju densamma oavsett var någonstans i konjunkturen man är. Men aktien kan ju röra sig lite olika. Ja. Försöker ni att anpassa era kriterier lite grann eftersom, utifrån var man är någonstans? Till exempel nu att man kanske kan tänka sin uppgång att det är roligare att ha bolag som har lite mer tillväxtprofil medan det är nedgång är trevligt med lite defensiva aktier. Så tänker ni så på överhuvudtaget? Och i så fall, var skulle ni säga att vi är i den här börscykeln? Kan vi börja med? Varför kan kanske sugen på? Jag har pratat med väldigt många erfarna förvaltare och det som jag hör väldigt många säga, det är så här att vi har under hela vårt liv aldrig kunnat förutsäga upp- och nedgångar, förutom de här två senaste gångerna. Då var det speciellt enkelt när marknaden var väldigt övervärderad 2007 och IT-bubblan, då kände vi på oss. Det är genomgående, så att det är klart, om man kan göra en kvalificerad sån gissning, om det är så enormt tydligt, så skulle jag göra det. Jag skulle försöka skydda mina positioner, ha icke-volatila bolag i toppen där, försöka ha andra valutor än svenska, för den svenska faller så mycket när börserna i världen faller. Men med det sagt så tror jag det är svårare gjort än sagt. Ja. Ja, ett bra svar. Filip, har du något att tillägga innan? Ja, nej, det är otroligt mycket, jag vet att det låter lite repeterande, men otroligt mycket pris, om du fokuserar på det, vad du räddar dig från den. För det är klart, det finns ju, jag nämnde själv sencykliskt, det finns ju då fundamenta påverkar bolagen. Och där är man ju väldigt mån om, med all respekt till exempel Boliden. Mm. Bara ta ett gott exempel som alla känner till. De har ju ett väldigt lågt intjänings PE-slag nu, hur många gånger årets intjäning du betalar för ett bolag. Men det är exakt då man ska vara försiktig och hur du värderar Boliden, för det är troligtvis närmare toppintjäning. Inte topp, men närmare det än bolagets genomsnittliga intjäning. Och det har ju baserat på kopparcykeln och i Bodens fall också guld- och silvercykeln som det såg ut i år. Så då ska man vara försiktig att det här PE-talet inte ska tas som god fisk. Du måste faktiskt säga vad och samma när du värderar bolaget över i genomsnittlig cykel. Hur många gånger är den intjäningen och kapitalavkastning är det du betalar för något? Så det ska man se på. Intressant. Jag kan ha fel, men jag för mig att den här tidigare i Sverige ganska kända finansmannen Martin Ebner tittade bara på det här. Liksom ett sorts cykliskt justerat PE-tal. Över 10 år, vad man haft för snittmarginal, vad blir det för PE på det? Ligger man över eller under det, så köper det sälj. Men vi ska lita väldigt mycket på era bedömningar här. Det måste man ändå säga, att undertexten är lita på mig. Eller? Och frågar man då en av de här som säljer indexfonder, som vi trots allt har mest av. Alltså, mycket indexfonder har våra kära svenskar. Så säger banken att du behöver inte lita på Kalle Johansson som är förvaltare eller Anna Johansson, utan vi köper ju allt, så vi behöver inte, det gör ju ingenting om Anna eller Kalle gör bort sig, kan man säga. Men hur ska man då våga lita på en förvaltare? Alltså, hur mycket pengar skulle du föreslå att
Agda Johansson satsade på Philip Weintraub? Är det 10% man vågar lägga i en pott i en global fond, eller ska man ha 8 Philip Weintraub som man fördelar sina pengar på, eller hur ska man tänka? Ska jag svara på det? Ja. Nej, det ska vara det ska definitivt vara sunt förnuft, och den sista man ska, alltså alla de här argumenten ska tas med sunt förnuft. Pratar vi om Labruska så ska du vara speciellt skeptisk till vad jag säger. Så att säga. Det är ju självklart. När det kommer till specifika aktiva fonder, det vill säga folk som individer som försöker göra något, så måste man ju tänka på hur självklar är den investeringsfilosofin. Och den ska vara relativt självklar. Det ska inte vara något komplicerat eller någon ny datasystem och så vidare, utan du ska verkligen förstå hur det opereras. Och sen ska du väl ha, möjligtvis, om du verkligen litar på någon så ska du ha lite mer där, men det är inget fel att ha olika. Hur många sa jag faktiskt? Ja, det gjorde du. Ja, 10 är en överdrift, tycker jag. 10 är överdrift och 5 är för många, för få. Ja, 5 är väl en lagom svar då. Men om jag får provocera vis-à-vis index, eller vad jag kallar autopilotpengar då. Då är det ju, det är inte bara att en person inte finner de här så att säga börsraketerna. Men det är också en person som med sunt förnuft försöker undvika faktiskt uppenbara skandaler och skrot och skrammel som säljs på börs också. Och det är minst lika viktigt att undvika de här. Vi alla känner igen exempel från olika år på som är relativt dyra och kraschande aktier. Det är minst lika viktigt för avkastningen. Tack. Ja, vi har någon mer fråga kvar. En minut. Ska vi kanske ta någon från publiken kanske? Ja, eller det, nu har vi våra fantastiska gäster här. Ja. Har en minut på oss att få med oss ännu en liten guldklimp hem. 90 sekunder kan vi tänka oss också. Har vi någon favoritfråga som ni vill kasta fram nu? Eller tar ni den diskret i pausen? Jag ser en hand där borta. Ja. Frågan gäller Parmala, italiensk mejerikung. Hur går det i Parmala? Har du kvar Parmala-aktier? Ja, det har varit väldigt tråkigt. Det vill säga, det är ett bolag för de som inte känner till som säljer mjölk och annat. Och det är ett omstruktureringscase där. Ett gott exempel på när du får riskjusterad avkastning. Du betalar bara 2 gånger pengarna i banken för hela bolaget, som är ytterst profitabelt. Och det köpte du i maj? Ja, det köpte jag i maj. Och det är en betydande position, och det hela tiden var ju en utveckling i underliggande bolaget, och det har fungerat relativt okej, det hände inte så mycket. Och så var det en strukturändring, och jag kanske tackar för frågan, för idag så kom det, jag vet inte om personen i fråga känner till det, men så kom det ju en ändring på när detta bolag skulle göra något med den här kassan, som igen, det är 1,5 miljarder euro. Och dela ut det helt enkelt för att göra bolaget mer effektivt till oss ägarna, andelsägarna då, så att säga, eller aktieägarna. Var det det som du hade önskat? Eller? Det är det som jag önskat, och det har vi faktiskt jobbat med aktivt. Det vill säga, försökt att sätta, prata med andra aktieägare, pratat med ledningen. Lite good cup, bad cup var inne där också. Och idag så ser det ut som att inte bara oss, det ska ju sägas, det är fler som varit inblandade här. Ser ut att vi kan få, det är inte klart än, men det är annonserat idag att vi ska få sätta lite nya styremedlemmar på styret. Arskan, någon sista sak du vill ge oss och ta med oss hem i skjortfickan eller i byxfickan? Någon tanke, någon ledord? Jag kan bara ledord? Säga det att jag är konstant jätterädd för att ha guld. För att guld är en jättekonstig råvara som man gräver upp i marken. 95% av det är inte smycken, utan man gräver ner i marken igen. Du menar in på olika såna Riksbanken? Exakt, ja, Riksbanken. Ja. Och det är en tradition av att det finns ett värde som upprätthåller värdet i guld. Och dessutom så har det blivit mycket enklare på senare år att handla. Alltså man har EFD-er, CDF-er. Och jag vet inte hur mycket av det, den efterfrågan som skapas i den som är, som är alltså fiktiv. Flera kan handla i det, alltså handlar fler i det, alltså går värdet upp. Men det gör det bara tills den dagen alla vill sälja. Och jag är alltid rädd för den här guldkraschen eller guldbubblan. Jag vill inte vara med om det, så därför har jag inga pengar i guld, om man nu uttrycker det så. Sen så tycker jag att det har aldrig varit som det är nu. Det är en jätterisk, tycker jag, att ha pengar bara för att
Jag menar, det är inflation vi pratar om. Det är krasch av ekonomier. Allt det innebär att pengars värde försvinner. Men sakers värde, bolags värde försvinner inte alls på samma sätt. Så jag tycker kanske det aldrig har varit så tryggt att ha pengar i aktier generellt som nu, om man naturligtvis väljer bra aktier. Men med det sagt så betyder det inte att börsen inte kommer att gå ner nästa kvartal eller nästa halvår. Men på lång sikt så tror jag att det är en jättebra investering. Inflationen äter upp pengarna garanterat, men billiga bolag är bra. Väldigt spännande tanke det här, för ofta ser man ju cash som trygg placering. Och jag vet inte vad som händer, jag har cash. Så att vi vänder lite på steken här nu och tänker utanför lådan. Det tackar vi för. Inspiration. Filip, något sista ord att ta med oss hem? Nej, lycka till där ute. Ja. Jag vill också säga att det är tacka för tilliten. Och vi gör vårt bästa för de som har investerat. Tack så jättemycket. Tack så hemskt mycket.